här det börjar. Två bröder i den amerikanska öknen försöker reda ut varför de klättrar. Svaret på den frågan är egentligen lika enkelt som svaret på meningen med livet självt. Fjädrar och sten. Ja, det är ett jävla harvande alltså. Det här klättring. Men det är bara roligt. Det är bara så. Det är som fågelskådning. På vilket sätt då menar du? Det har ju en jävla ticklist på fåglar också. Det är samma skit. Ja, det är ju ändå värre det. Du sitter stilla i 8 timmar med en kopp kaffe och sen så får du aldrig se fågelfan. Det låter gött. Ungefär som att dra sig upp på en sten i 8 timmar och så kommer du inte upp. Fågelskådning vet jag inte. De investerar ju lika mycket tid som vi investerar i klättring. Men det är ju samma sak, bara att fåglar betyder mer för dem än vad klättring gör. Det är bara två helt olika saker. De gillar fjädrar, vi gillar sten. Jo, men det stämmer ju. Defektivitet. Sökandet efter svar. Varför gör människan som den gör? På andra sidan jordklotet hittar vi en annan slags sökare. Blockletaren Jimmy Karlsson tar med oss på en resa bland första bestigningar. En dröm bakom nästa krön. It's inevitable that I should seem a rather remote figure to many of you. A successor to the kings and queens of history. Someone whose face may be familiar in newspapers and films, but who never really touches your personal lives. But now, at least for a few minutes, I welcome you to the peace of my own home. Vad ska vi göra nu då? I drömfabriken. Jag vet faktiskt inte vad jag kallar det stället. Lingonbacka. Lingonbacken. Eller Lingonbacken. Hur hittar du det då? Nej. Som alla andra stenar. Genom kolla på karta. Åker dit. Men den här var lite extra lätt. För den är bara låda liksom mitt på hygget. Så man behöver inte ens leta så länge. Det är bra meditation också att sitta hemma och scrolla kartor. När man är riktigt trött i huvudet så kan man täcka några hektar och dricka folköl liksom. Folk sitter hemma och kollar på Netflix. Du sitter hemma och scrollar kartor. Det är liksom ett intresse i sig att leta sten. Men det är också, ja, det hänger ju ändå ihop med att jag vill klättra sen. Jag skulle inte bara leta sten för att leta sten. Det är som en liten rush när man börjar närma sig så här. Man har hittat några saker på kartan. Man åker ut. Det tar en timme att åka ut. Man behöver gå i 20 minuter genom en jävligt tråkig terräng. Och så vet man att det är 50 meter kvar. Så här, man ser ingenting. Och i huvudet. Så är det alltid den perfekta bollen. Men 99% av fallen jämfört med den fantasin så är det ju skräp liksom. Och då blir man så här frustrerad. Och så bara, fan, jag orkar inte leta den, det är för jobbigt liksom. Men sen glömmer man ju bort det. Och sen nästa gång man åker ut, då är den är där liksom. Den är så jävla bra. Den perfekta bollen. Men man vet inte vad det är, men man vet att den är där liksom. Och drömfabriken, det var lite konstigt, för jag
trodde först att den var skitlätt när jag hittade den, så jag blev lite besviken. Ja, fan, den var snygg, men den kommer kanske vara så här, jag vet inte, 6C. Och då blir det så här, jag vet inte, det blir kort njutning av en väldigt snygg linje i och för sig. Så jag liksom nästan så här, ja, tänkte typ halvt skita i den liksom. Det krävs lite mod för att få klättra drömmisen. Det är liksom ingenting man bara gör. Det är det. Ska en dröm gå i uppfyllelse så måste man ju vara modig. Mycket commit med, för att man kommer känna som att man ska flyga hela tiden. Vänster, höger. Ja, in bakom vänster, upp där. Ja. Det går inte att hålla i det greppet nu, alltså. Den ledsna avbossningen av tickmarks. Den när man inte kom upp. Ja. Då känns det som att man... Man städar efter en fest man inte har varit på. Ja, man känner sig liksom ett med kartan nu när man så här börjar tänka på det, vad man håller på med. Den här kan du filma på lite. Fan, den är ändå bara 10. Det är en sån lång brant sida här, lite tak här, schyssta highballs här. Nej, så jävla bra. Det är bara 10 minuter från centrala Uppsala. Nej. Klart inte. Ja, man kan ta. Nej. Jimmy Karlsson fortsätter sökandet i skogen medan bröderna Sjöquist försöker hantera situationen när det går ner för. Han är nära nu. Han är riktigt nära. Han behöver bara hålla fast hårt som den här taggen gör nu i mig. Han behöver vara den här busken. Man hade varit fan, det här nu
det är det. Ja, det är det här. Du är där som man håller på faktiskt. Varför då? Det är motståndet man söker. Ja. Man måste gå upp för uppförsbacken för att till slut gå nerför. Ja. Det var smart. Nej, det funkar inte. Den var dålig. Riktigt dålig. Ja, men går det nerför så går det väl bra, eller? Det rullar det i vart fall lite lättare. Ja. Det är så roligt att man håller på och bryr sig ens. Vi får, man får ju se det på det roliga att man... Du får komma in igen och se den här vackra dagen. Åh, oh, shit! Oj, oh, jag vill skräp. Fan, vad ens flaska är det där? Åh, här är din boulder. En bra inställning kommer man långt med, vare sig det går uppför eller utför. När världen lamslås av en pandemi kan uppför och utför kännas som samma sak. Matilda Söderlund klättrar professionellt och är ofta på resande fot. Hur påverkas hennes liv när hon plötsligen måste stanna hemma? Det var ju verkligen en punkt då man insåg att det här är på riktigt och det är riktigt allvarligt. Och jag kan inte komma ihåg senast jag har varit hemma under en sån här lång period. Men jag har verkligen typ jobbat jättemycket på mig själv och saker som inte har med klättring att göra. Ja, men jag är typ ur ett väldigt långt förhållande. Så jag har sålt min lägenhet, köpt en ny lägenhet. Gjort mycket sådana så stora förändringar i mitt liv. Så det, på något liksom sätt så kändes det lite så här skönt att få stanna upp i allting. Men det tog ganska lång tid innan man fattade att det här kommer pågå länge. Så då blev det att klättra mer i Sverige och bouldra, för det har jag knappt gjort innan. Jag hade aldrig tänkt från början att jag skulle försöka klättra på Armstrong-sitten. Men så bara blev det så. Först var allting jättekul och det kändes som att jag skulle göra den ganska snabbt. Men sen så bara fortsatte jag att falla och falla och falla på samma ställe, sista flyttet typ. Och till den graden att jag bara, alltså, ja, jag kanske inte kan göra den då. Det kanske, jag kanske inte har det i mig att få ihop det där sista flyttet. Så jag åkte liksom ut själv och bara liksom drog i de där krimparna varje dag typ. Det var det enda jag klättrade på i hela april.
det var ju absolut lite lättnad att jag gjorde det när jag hade varit så nära. Alltså, jag vet inte hur många försök jag hade där jag föll på sista flyttet. Så det var verkligen så här, oh yes, äntligen. Men jag måste säga att jämfört med sportklättring så var ju den här känslan av att göra den och typ euforin att göra den, det var liksom minimalt. Men det är bara att jag tror att det är ju en annan grej än sportklättring. Skottlinjen hade jag hört om jättelänge och sen och tänkt att jag ville prova den jättelänge. Och då det är ju en riktig gem i Stockholms klättringen. Det är verkligen en av de finaste lederna jag klättrat tror jag någonsin. Det är verkligen en led som man kan inte bara dra sig upp eller liksom muskla sig igenom någonting, utan det var verkligen så här delikat klättring. I princip så är det ju som två sektioner. Och då första sektionen gör jag en beta. Jag gillar ju små grepp och krimpar. Istället för att göra ett långt move till en gaston så korsar man och tar en... Ja, det är verkligen en liten krimp med högerhanden. Och så går man från den istället. Och sen tyckte jag att hela sekvensen liksom upp till toppen när man tar det här konstiga greppet med tumme, pekfinger och långfinger liksom separerade och fortsätter och sen göra långmovet. Det var verkligen aldrig gjort något sånt innan, men jättekult. Det har verkligen varit så annorlunda mot de senaste 3-4 åren. Nu har jag verkligen fått tillbaka liksom tagget. Jag känner mig riktigt redo för nästa år. Intensiva rörelser och ett säkert sinnelag är grundreceptet för vinst. Bröderna Sjöquist börjar närma sig framgång när de pratar om att gå med starka steg. Det är bara ett sådär skrattretande. Jo, det här att man inte tog sig upp hela vägen. Det är värt det. Det är roligt ändå. Frustrationen hör ju till.
Det kanske är därför man inte kommer upp, för att man liksom tar lite för att man lite för tar, ska man säga, lite för lätt. Man kanske måste bli mer arg, men det är ju jobbigt. Man kanske måste liksom bli så lite mer testosteron. Vad säger du? Vilket mästerverk! Det är jävligt varmt i den där. Är det okej? Ursäkta mig. Så, vad heter den här låten? Bong Ripper. Testohäst. Man är lite testohäst, men kanske inte på rätt sätt. Här kommer en testohäst, tror jag. Han går med starka steg. Kanske så man ska gå för att kunna klara sig. Komma upp. Komma upp, det gör vi till slut. Kommer upp till slut är en inställning alla bör ha. Men de som klättrar vet att det inte alltid är så lätt att uppnå den slutsatsen. Tvivel slår alla från dag till dag och tvivel går hand i hand med det berömda harvandet. Tuffa tag var en boulder som jag har velat testa. Som ligger utanför Södertälje vid en sjö som heter Måsnärren. Och hur kommer det kännas att ta på sten idag då? Kommer det gå snabbt? Eller inte alls? Det vet man inte. Fördärvad. När man åker ut och klättrar så tycker jag det är viktigt att ha med sig fika. För det är svårt att klättra utan fika. Det finns liksom inget innehåll om man inte har med sig det. Det gick ju inget vidare första dagen. Vi åkte ju tillbaka några dagar senare. Det berömda harvandet drog igång. Vad var det? Nej! Fuck! Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina osar, hojtar, viskar och svär. Jävla trött på det där flyttet. Bara tejpar och tejpar och tejpar och tejpar, men det går inte på de här hålen någon annanstans.
jävla sämst. Det är kul, Samy. Det är roligt. Så låter det i mitt skalle nu. Aj, aj, aj. En gång till, helt enkelt. Det är så jävla äckligt. Man undrar ju varför man håller på, va? För er som inte filmar nu. För er som inte vet vad det här är. Så är det grädde. Hallonsylt. Helst hjortronsylt. Men det hade vi inte, det var för dyrt. Och så har vi ostkakan då. Ostkaka, grädde, sylt. Det är en bra kombination. Kaffe. Vi åker inte tillbaka hit en gång till, Samy. Det gör vi inte. Lättnad att göra boldern som man skulle bråka tillbaks. Det började bli lite tradigt. Speciellt att behöva släppa med Samy ut. 1, 2, 3, 4 gånger. Jag såg det i hans ögon på slutet att han ville inte mer. Så det var skönt. Golf. Ah. Tada. Det är det här man ser fram emot på dagarna. Maten. Slå dig ner. Har du inte en macka? Varför tar du inte mer på för? Vad ska jag ha mer på då? Du har ingen sallad eller någonting. Det där är ju bara ost, turkey och avokado. Majonnäs. Är det allt? Allt är ju 4 saker. Ät upp den där nu. Lugna mig där nu. Jag känner att vi måste komma och göra någonting eller inte göra någonting alls.
Vi skulle kunna åka ner till den bondgården som vi såg. Fråga om vi får köra traktor. Yeah. Då packar jag ihop. Nej, vad fan? Kanske har Rickard rätt. Kanske borde vi alla bara åka lite traktor. För klättring är så mycket mer än den lilla tid då vi tar på sten. Gemenskap, upptäckarglädje, personlig utveckling, känslostormar. I nästa film lämnar vi bröderna Sjöquist för att istället möta upp med Hannes Platon, som tröttnade på klättring och flyttade ut på landet. Som satt upp den. Kan det ha varit Peter Sipen? Ja, men jag tänker han är en sån här influencer. Vem är det? Peter Sipen. Vem är det? Jag tror han klättrar. Klättrar på 90-talet. Vem är Peter Sipen vet du väl vem det är? Han som har fladdermus i att göra. Ge dig. Ja, men fjädrar och sånt då. Han som har, klär sig med olika färger och hattar och grejer. Jaha. Just det. Lever han än? Jag tror det. Lilla med han. Get in there too. Sorry.